Levin, oh shit! Är det du? Jävla idiot! Vi är fem pers som är efter dig, ditt CP. Oh my god. Dude, Babbe, jag invade i Skype. Jävla skethöl. Skype nu. Jävla CP. Wow. Jävlar vad du trollar sönder oss. Seriöst. Babbe, this is Vinny. It's one of the admin. He dropped us off, I mean. 5 minutes. You're a prick. Why the fuck did you name yourself medic? So what do you think about base now, huh? Kom igen nu, nu träffar vi resten. Whoa.